Stefan Mögnesson heter jag och jobbar som tekniker i Robertsfors. Och det här med GPS-spårsändare, det kan det vara något? Vi får se. Det här är ju en möjlighet som vi har tack vare det globala positioneringssystemet, alltså förkortat GPS, som består av 27 stycken satelliter som kretsar runt jorden. Det här är ju då egentligen en uppfinning som amerikanska försvarsdepartementet tog fram på 70-talet, men satt i skarp drift 94. Och i Robertsfors så började vi använda den här GPS-spårsändarna för ungefär 6 år sedan, och vi har då följt med i utvecklingen mot mindre och smäckrare modeller. Jag har en liten låda med en del, och den första var rätt stor och inte speciellt bekväm att ha på sig. Ett hjälpmedel, absolut. Syftet var ju att man skulle få ett lugnare klimat där boende som ville gå ut på egen hand skulle ges den möjligheten utan att ha med sin egen ledsagare. Och vi har då sedan starten haft ungefär 20-25 boende eller brukare som har använts av det här. I dagsläget så har vi ungefär en person som använde skarpt. Då man tar fram det här, vem beslutar vem som ska ha det, det görs oftast i samband med en vårdplanering då, mellan sköterske, brukare och enhetschef, i och med att vi använder de här uteslutande idag bara på boenden, inte egna hem. Men vi har faktiskt igår en som ansökt om att få det här hemma, då med en anhörig som skulle kunna ta emot det här. Och vi kör mot mobiltelefon. Så då de gör sökningen här, då får de upp det i en karta via Google Maps på sin mobil. Den här lilla apparaten som vi använder, ja, det här är en av dem vi har provat. Den tar de med sig då de går ut. Blir utetiden lite för lång, att man tycker att nu har Kalle eller Olga varit ute lite för länge, då kan man söka den här, just den här, han ringer man upp och får en länk, en Google Maps-länk till sin smartphone. Sen har vi en annan variant som man skickar ett sms till och får samma. Och då klickar man på den här länken. Position kom upp i telefon och du får en liten kartnål, och där ser man att här är de. Då vet vi att de är på väg hem, eller vi kanske måste åka och hämta dem. De har gått ner på E4 och har tänkt ta bussen till Skellefteå. En annan finess med den som vi använder nu, det är att du får även möjlighet till taluppkoppling. Man kan använda den som ett trygghetslarm. Så där har man en liten knapp i mitten, jag kommer att visa den där sen, där man trycker 3 gånger, då ringer den upp ett förprogrammerat telefonnummer. Du får en kort device och texten help me, och sen så kopplar man upp samtalet. Så då kan man prata med en brukare eller person. Det är en väldigt smart grej. Ekonomi. Ja, initialt så är det betydligt billigare än att använda sig av det här traditionella där man har spårsändaren på armen och polisen som åker ut. Samhällsresurserna kan användas till annat än att söka igen personer som har gått vilse. Så att man gör en första insats från eget boende och kan då spara väldigt mycket tid istället för att ha folk som åker runt i bil och söker någon, utan du hittar person nästan på metern. Kostnaden för oss ligger förutom inköpet på ungefär, de kostar någonstans mellan 1700-1800 kronor beroende på om man använder kontantkort eller om man har abonnemang, men någonstans mellan 20 och 50 kronor i månaden för spårsändaren.
Frågeställningen som vi fick, det var: vad finns det? Ja, det finns ju ganska mycket att välja på, men då den här frågan kom för en 5-6 år sedan, då min första tanke var: hur ska jag kunna få tag i någonting som är kostnadseffektivt och användbart, användarvänligt? Nu har jag ju en fullständigt jackgården far som med stor inlevelse visa här, har, ser du vars, nu har stövaren fara här. Och det ser väl kanske inte så etiskt ut med ett sånt här halsband. Så tanken var att man skulle kunna köpa en sån här och ha en sån här Garmin på varje boende. Sätta fast den här med någon konstruktion på en rollator eller liknande. Men alla har ju inte rollator, och ha den där runt halsen var inte heller riktigt tilltalande. Så att ja, vi hittar, idag använder vi den här, och den här är faktiskt något som jag har köpt in efter jag var här på Anna Maria i Skellefteå. Den här modellen, den är ungefär 4-5 cm stor, väger nästan ingenting. Du har knappen i mitten här som du trycker på. Den är relativt vattentät, eller fuktskyddad kan man kanske man ska säga. Och fördelen med den här jämfört med de tidigare som vi använde, det här var en av de första små, det är att den här får du ju då, som jag säger, kort position direkt i mobilen. Den här han loggar man in på en Maps-sida på nätet. Ganska krångligt, krävde inloggning, lite bökigt, du ska göra flera klick för att hitta igen, och jag tycker inte heller speciellt bra om den här, för den var ganska otydlig, den hade en tendens att söka sig den närmaste väg, och det kan ju vara flera hundra meter vid sidan av. Så man fick trimma in den, men närmare än ungefär 50 meter i omkrets kom jag aldrig på den här. Men den här senaste, den är alltså inom metern, den är faktiskt helt suverän. Systemet med de här spårsändarna med GPS-tekniken, det är otroligt pålitligt så länge satelliterna fungerar och du har ström och ja, pengar på kontantkortet. Nackdel med kontantkort, det är ju det att du måste ladda dem med pengar. Så tar de slut och hittar du inte igen den här. Så har man någon brukare som är väldigt ofta ute och går, då teckna ett vanligt abonnemang, det billigaste, jag tror vi betalar 29 kronor eller sånt där för det. För den skickar bara ut en position. Då det använder talet, då kostar det naturligtvis lite grann mer. Men ofta så räcker det med att du får position och du kan åka ut och hämta, kolla. Mår du bra? Ska du gå hem själv eller vill du ha skjuts hem? Ja. Det är ganska kostnadseffektivt. Enkel användare jag pratar om, och pålitligheten också pratar om. Resultatet av den här, det, ja, så här ska jag tänka mig att man upplevde om det är dement, men inte så dement så du inte går ut, utan du går ut och så har du varit på din promenad och så snor du om och så tänkte du: ja, vad säger jag? Att jag hittar den här bilden, så skulle jag uppleva det i alla fall. Ja, det här är vad jag har fått, det vi har pratat med folk tidigare som har haft dem även idag. Alltså nu kan de hitta mig om jag inte kommer hem. De känner sig lite trygg, de har den där med sig. Med kompisen i fickan känns det tryggt att gå ut. Ja, de går. På de boenden vi har haft det, där de har varit i ja, det fysiska och psykiska skicket, där man kunde hämta dem själv, de gått in, tagit ur den här laddaren, stoppat den på fickan och gått ut. Och de vet att halka eller det händer någonting, då hittar de igen med. Vad tycker då personalen om det här? Det är lite skiftande. När det funkar kan man slappna av och känna sig trygg. Mm. Det är så. Då behöver inte gå och skugga den här brukaren som vill gå ut. De kan gå ut själv. Vi vet att kommer de inte hem då,
ja, då gör vi en sökning och så sen så ser vi att ja, men de är på ingående. Eller de står och ser fotboll nere på Strandtorsvallen. Så då är det KVN stort. Även om de tappar den ute så vet man vad man ska börja söka. Jättebra. Du har en liten hum om var han har befunnit sig eller henne. Vi har haft de som har varit vid Rickleån och stått där och ja, man har kunnat tänka att ska vi, ja, är de på väg ut ur vattnet eller har de slängt ifrån sig den här, men då har de ju bara stått där och tittat ner i vattnet och så man vet ungefär var de är. Skulle man tappa den där lagt ifrån så vet man, de var då åtminstone vid Rickleån. Ska vi dragga eller ska vi söka längs någon stig? Ah, det här tycker jag är krångligt. Det får någon annan göra. Det är faktiskt något som man möter ganska ofta när man kommer med någonting nytt. Ja, det här, nej. Bland annat så har jag träffat på personal som har förklarat ja, lite olika tekniska saker. Bland annat det här som tar upp sin lilla vikmobil. Jag säger, men jag har ju på en sån här. Hur ska jag kunna förstå mig på den där? Så man måste göra det enkelt och avdramatisera det här med tekniken, så ska man börja med något sånt här som Anna-Maria var inne på, satsa på att utbilda personalen först, att känna dem, att få dem att känna sig trygg innan de börjar använda tekniken, och de kommer inte att trycka ut teknik utan att de är medvetna om vad man ska göra och hur det funkar. Det här tycker jag var bäst. Det vore bra om de var insydda kläderna. Ja. Visst vore det bra om man kunde chipmärka. Det är inte etiskt men kanske praktiskt. Ja. Ja. Ja, det kommer. Posifon har tagit fram en sula som man kan ha i skon. Så nu är vi där. James Bond hade det där för 20 år sedan, men nu är vi där. Och vem ska då göra den här sökningen? Ja, det är lite skiftande där, men hos oss en del som personal, vi har börjat med sjuksköterskorna, att de skulle söka då vi satt det här i görningen, men det gick ju inte. Sköterskan har ju annat för sig än att sitta och söka på en dator. De gör det för sällan dessutom, så att man vart inte så bra på det. Boendechefen, ja, då inte han var på kurs eller utbildning. Så att personal på avdelningen, de ringer upp och får sin position i mobilen och då ser det ut så där. Så då får man en liten röd punkt här där man vet att brukaren är. Har ni några frågor om det här så ställ gärna dem. Annars kan ni titta på Skellefteås film som är jättebra. Då måste man hjälpa den på traven. Om man har en dement person som inte tar den där klockan med sig. Mm. Det finns inte att man kan sätta fast den på något vis eller så. Utan den är, jo, det finns som man kan sätta den i bältet. Okay. Det finns en liten väska. Mm. Eller ett litet klips eller någonting som man har. Men också så, om de får börja med att ha den här med sig så till slut så blir det som en naturlig grej när man går ut. Okay. Jag tycker att det handlar ju jättemycket om metoden alltså. Mm. Det här är ju bara en metod för att få människor att kunna röra sig friare. Och istället för att vi går efter dem själva så måste vi jobba med metoden att de bär det här verktyget som kan ge dem stöd att vara fria. Mm. Alltså, vi måste möta människorna där de är och befinner sig utifrån sina behov. Och då måste vi våga tänka om det som Ulrika och Sofie sa. Hur ska vi göra så att de verkligen gör det? Jag tänker, om man har jobbat med personer som har demenssjukdom, ni har ju säkert haft någon som har haft 7 likadana plånböcker, eller hur? Och det här är likadant. Ja, men hur gör vi för att de ska lära sig att använda den här? Det är precis samma sak. Fast just nu råkar det vara en teknisk pryl. Och då på något vis så stannar vi upp och tänker, det här kan vi inte lösa. Utan det är precis samma sak som 7 likadana plånböcker. Metoden, och den är vi ju expert på egentligen. Det är bara att vi ska ta till oss det på det här sättet också. Jag kan för skoj ska visa, det här är den första.
Och det här är den senaste. Den här är då tanken att man ska ha i bältet. Men den här väger ju som en relativt stor hamburgare. Och den här den väger in den närmaste ingenting. Så att batteritiden på den här, den är bra. Den räcker åtminstone 3 dygn. Och sen skickar den ett sms. Ett meddelande att nu vill jag bli laddad. Och du har USB-laddare på den, så du kan ladda den vid datorn inne på kontoret. Alternativt är en vanlig mobilladdare som har. I bil? Absolut. Den här har mycket mer finess än vad vi använder. Den här kan du ha, du kan sätta ett geofence på den också. Du har traktorsystemet här som man kan använda från, alltså du kan ha massor med GPS ute. Jag tänkte bara säga att vi i Skellefteå, vi har provat andra varianter av den här också. Vi har provat bland annat Posifons produkter också. Och just den här, nu ska vi inte göra reklam för någon speciell produkt, men den har mycket bättre batteritid. För det är sånt vi fick till oss i anhöriga situationer. Alltså då de har provat den andra varianten, att det var alldeles för krångligt att hålla på och ladda och gå in i en webbportal. Och, ja, den var inte riktigt anpassad för utifrån deras förutsättningar. Så att just den här produkten har gått bättre hem. Kan man... bättre, ja. Så just det här att du har den här knappen. Så att går du ut som ledsagare till en brukare, så kan du ju då ta med den här fickan själv. För har du någon som har lite BPS-problematik som vill gå ut men inte vill ta med sig den här, så kan du gå ut med den och skulle då uppstå en situation. Du får en kartposition och du får en samtalsuppkoppling, så de hittar igen det på en gång. Då känner du trygg också. Det blir som ett litet personalen. Och den är ju otroligt billig att äga. Så du sitter inte fast med något abonnemang. För det är ju det. Jag är lite allergisk mot det här. Att man ska binda fast det vid såna här löpande kostnader. Så att det finns mycket att vinna på att köpa hem en sån här. Och testa. Är det någonting för oss? Eller är det ingenting? Men jag tror att de flesta av er som kommer att testa den här tekniken kommer att vara väldigt nöjda med det.